Varmt välkomna till lucka nummer 13. Lucia idag, 13 december. Fokus överkropp igen. Vi behöver ha tillgång till en stång. Så som vi hade tidigare när vi gjort ryggdrag. En stång utomhus. En stång på gymmet när vi drar oss uppåt. Eller bordet som jag använde tidigare också. Sen behöver vi bara kroppen. 6 minuters träning. Intensiv träning. Det är maxrep av 3 olika övningar. Ni har 30 sekunders vila mellan. Och sen tiden som är kvar kommer det vara en AMRAP för överkropp och puls. Så ni gör så många smala armhävningar som möjligt. Ni sätter klockan 6 minuter. Ni gör så många smala armhävningar som möjligt. Det tar kanske 30 sekunder. Sen efter det så vilar ni 30 sekunder. Oavsett vilken tid ni stannar på. När ni har gjort era smala armhävningar så vilar ni 30 sekunder från det. Så ni har koll på klockan. När 30 sekunder har gått så gör ni 30 sekunder av ryggdrag. Så många som möjligt. Maxrep. Så många som möjligt. Så många som möjligt. Därefter är det 30 sekunders vila igen. Och sen är det vanliga armhävningar. Med normal position. 30 sekunder. När ni har gjort det vilar ni 30 sekunder också. Sen tiden som är kvar. Vi gör det enkelt. Vi säger att varje maxrep tar 30 sekunder. Det innebär 30 sekunders övning, 30 sekunders vila 3 gånger, det är 3 minuter. Då har ni 3 minuter kvar. Då ska ni göra en AMRAP av 6 stycken plankan upp ner, 6 stycken burpees. Vi går tillbaka från början. Smala armhävningar, 30 eller maxrep. Smala armhävningar. Det innebär att ni har händerna inte helt intill varandra utan de ska vara smalare än en vanlig. Härifrån, ni går ner, armbågen är tätt in på kroppen här. Ni går ner, pressar upp. Knä, ser likadant ut. Där. Maxrep, inte 30 sekunder. Maxrep av den. Vilar 30 sekunder. Därefter är det ryggdragen. Och då har vi gjort tidigare på de andra datumen, den 5:e och den 9:e. Kan ni kolla så har ni en video på det. Vi har därefter 30 sekunders vila när ni gjort maxrep ryggdrag. Sen gör ni maxrep vanliga armhävningar. Och det här. Längre ut med händerna men fortfarande armbågen går bakåt. Där. Vila 30 sekunder igen. Om vi leker med tanken att det var 30 sekunder per maxrep, ja då har vi 3 minuter kvar. Då gör vi en AMRAP av 6 plankan upp ner, 6 stycken burpees. Plankan upp ner. Det är när man står på plankan. Man går upp. Man går ner. Det är en. Där. Och sen burpees är hoppa fram. Och sen hoppa upp. Så det är som en stand-up. Fast du gör det här extra hoppet. Härifrån. Fram. Upp. Så du går aldrig ner. Hela vägen. Ja. Återigen, jag har fullt förtroende för att ni kommer att utföra det här träningspasset till yttersta förmåga så att ni kan hjälpa tomten och rädda djuren och rädda barnen. Tack för idag. Ciao!